Det är väl bara det här som jag har problem med varenda gång. Det är bara den här, va? Det är den där spärren, precis så. För jag har alltid tryckt på knappen. Thank you.
Och Elmar är till 2-0 med nummer 21, Oliver Tengler, assisterad av nummer 4, Elias Ytsberg. Thank you.
Thank you.
17.37 gör 1.31 genom nummer 37 Olofsberg utan assist. Kort statistik efter första perioden är 20-10, 15-9.
6.48 i andra perioden så gör Kullinge 4-1 genom nummer 10, Linus Sundberg, assisterad av nummer 24, Viggo Kristensson samt nummer 4, Elias Stridsberg. För Kullinges nummer 25, Victor Lichtschweiders, 2 minuters utvisning på slashing. Eltas stöttare nummer 74, Emanuel Jakobsson på 2 minuter för raffing. Thank you.
11.36 gör Tullinge 5-2 genom nummer 19, Ian Rudi, assisterad av nummer 10, Linus Sundberg och nummer 6, Kevin Sonny. Thank you.
Thank you.
Gott statistik i andra perioden är 11-13, Tullinge 9. Så totalt 11-22.